välkommen till Elias Karate Clips och Fight Clips. Superattack! En blade! Jag är fånge! Bossen. Nej, jag är inte besegrad. Jag måste ligga på ryggen. Han är inte besegrad. Måste ligga på ryggen. Annie, har du gått till sig? Nej, inte på rygg. Kom upp igen. Aha. Kom upp. Ta en keps. Trickshot, Elias. Han dödade sin keps. Nu kommer han! Han är golvmattan. Jag försöker i, kör så. Hej då.